I en ny internrapport erkänner Socialdemokraterna nu att deras migrationspolitik har misslyckats. Och för att bryta denna segregation kräver Socialdemokraterna att hela befolkningen ska blandas. Att genomföra insatser vi tidigare inte gjort, en skala vi tidigare inte sett. Ställer du upp på det? Att hela Sveriges befolkning ska blandas upp till ett enda mångkulturellt samhälle? Det är en typisk fråga som det inte går att svara ja eller nej på, tycker jag. Där måste man penetrera på djupet och diskutera vad det betyder. Den frågan är så komplex att den måste man penetrera på djupet. Den är mångfacetterad. Det går inte att säga ja eller nej på den. Socialdemokraterna har ju fört en invandringspolitik som de själva nu säger att de har misslyckats med. Varför tror du att de kommer fram till den här slutsatsen just nu? Det är väldigt svårt att svara på. Jag kan ju notera att jag tror att de flesta samhällen skulle på ett plan erkänna att lyckas med integrering är extremt svårt. Det säger sig självt. Jag tror inget land skulle gå i bräschen och säga att vi har lyckats med vår integreringspolitik. Om man har blivit utsatt för en extrem förändring på så kort tid, så som vi i Sverige har trots allt gjort sedan 2015. Och då, ja, jag tänker att varför erkänna det just nu? Ja, men då blir det politik liksom. Det kan vara det ena sidan, andra. Jag väljer att inte engagera mig och fundera på om det finns någon baktanke till exempel. För det ligger lite laddat i din fråga där. Huruvida det är just nu på grund av att attrahera röster eller så är vad jag hör bakom orden där. Rätt eller fel, men det är så jag tolkar det. Och det har jag inga synpunkter på. Jag vet ju inte vad som pågår bakom partidörrarna i Socialdemokraternas högborg. För att kunna fortsätta med nya reportage behöver jag ert stöd. Donera gärna en slant genom ett av alternativen. Se nedan i beskrivningen. Glöm inte att följa kanalen, trycka tumme upp och kommentera. Jag tror inte att det är det som är lösningen, utan vi måste ju ha en mer restriktiv migrationspolitik. Vi måste ha mer kravbaserad. Jag tror att ställer vi krav på människor som kommer ut från andra länder, inte är lika generösa med våra bidragssystem och vår välfärd och sånt, då kommer folk att anpassa sig automatiskt. Jag tror att det är lösningen. Plus också att vi behöver liksom straffa och människor som inte vill vara en del av samhället. Vi måste hjälpa dem att återa med invandring om de inte vill vara kvar här, etc. Så att vi får bort människor som är en skada för samhället. Varför tror du Socialdemokraterna kommer till den här insikten just nu, att de erkänner att man har misslyckats med sin egna migrationspolitik? Alltså det har ju varit väldigt tydligt länge att samhällsutvecklingen har gått ner. När Socialdemokraterna hade sitt 8-års styre och även innan det under Reinfeldt, så har vi haft Europas största migration till Sverige. Alltså vi har ju haft det, och vi har ju sett liksom att 70% av utlandsfödda människor är idag inte självförsörjande till exempel. Så att det finns ju statistik. Vi ser att gängbrottsligheten, sprängningarna ökar. Så att det de gör är att de kommer till samma slutsats som egentligen de flesta normala människor gör, fast de gör det tog för sent när de sitter i opposition. För att de ska kunna ställa om och få tillbaka makten. Så det är ett maktparti i första hand hos Socialdemokraterna. Om man ser till den senaste 20-30 årens migrationspolitik, där sossarna har varit och styrt väldigt mycket. Tror du de även är mogna nog att lösa de här problemen i samhället? Nej, för det tror jag absolut inte. För att det finns ingen vilja för dem att lösa samhällsproblem. För det vi ser ju då är att de pratar ju oftast om högre skatter. Att vi ska straffbeskatta. Vi ser ju när det kommer till kärnkraften till exempel, hur vi har avvecklat kärnkraften. Vi såg ju elpriserna förra vintern till exempel. Och vi ser ju liksom effektbristen, hur det påverkar både liksom den här lågkonjunkturen som vi befinner oss i resultatet av det. Och det har man ju gjort inte för att man vet ju om att de här politiska förslagen man har lagt fram är dåliga. Det är ingen vinning för Sverige det som man har gjort. Men man har istället använt folk, alltså man manipulerat folk på empati och på andra anledningar och andra skäl. Du tror inte på deras utspel, men nej, jag tror inte att man kan, tror att de kan vinna några röster på det här då? Ja, alltså de manipulerar ju röster, och framförallt så är det ju utlandsfödda. Nu när vi ser liksom det som hände 7 oktober i Israel liksom och så vidare, så har vi ju en jättestor muslimsk minoritet i det här landet. Det är klart att om de inte fördömer Hamas lika hårt som till exempel andra, så lyckas vi de rädda sina muslimska väljare som stödjer Hamas till exempel då. Så att det är ju en effekt att de inte har gått ut så hårt. Och att representanten Jamal El-Haj, som liksom har kramat liksom Hamas, att han får vara kvar och så vidare. Det är ju att de inte
har uteslutit honom i partiet från första början är ju för att de vill behålla sin invandrarväljargrupp då. Varför tror du Magdalena Andersson har så svårt att sätta ner foten och exempelvis som du är inne på att utesluta just Jamal El-Haj? Därför att man efter val, när man gör en valgranskning då, så vet man ju då vilka som är väljarströmmar. Man vet vilken minoritet av befolkningen som är, man liksom röstar primärt på S. Och invandratäta liksom, områden och så vidare har en väldigt hög procentuell röst på Socialdemokraterna. De är ju rädda för att förlora de här väljarna då. Och då ska de ju balansera det genom att fortfarande vara demokratiska och ändå tänka på allas lika värde och så vidare. Och det är misslyckelsen de då, för att de måste ju någonstans välja sida här. Och då försöker de någonstans navigera mitt emellan. Och då får vi inga tydliga politiska förslag. Då får vi den här liksom halvdana liksom berg- och dalbana som vi har sett då. Och är det därför samhället har splittrat som det har gjort. Är det trovärdigt då att Socialdemokraterna erkänner sitt misslyckande samtidigt som du beskriver att det var väldigt svårt att ta avstånd just kring deras egna riksdagspolitiker som Jamal El-Haj? Ja, men det är ett spel för gallerierna. Det är bara ett politiskt spel för deras. Det enda de bryr sig om är makten och att kunna liksom bygga ut sin offentliga alltså, sektor. Med massa chefer och massa jobb och hjälpa varandra. Så det är ju, de tänker, Socialdemokraterna tänker på sig själv och inte vad som är bäst för landet. Och det har de inte gjort. Och det, de har ju haft de senaste 40 åren majoriteten av styret i Sverige. Samhället har inte blivit bättre under den perioden. Så att, men ändå säger de att de har gjort samhället bättre och så vidare. Trots att liksom det finns vetenskapliga argument eller det finns ju bevis för att det inte har blivit så. Och då bygger man på att då är man, hycklar man ju falskhet och det är det vi ser då. Så att, jag tror inte ett ord på sossarna. Och speciellt inte så ska de ju dessutom komma överens med Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Och Miljöpartiet har ju sagt att de inte ska stötta Socialdemokraterna om de är för kärnkraft nästa val till exempel. Så då kommer vi se de här vindkraftverken och snurrarna och skyhöga elpriserna igen då. Så även om Socialdemokraterna då skulle lyckas kunna svänga om och bli någorlunda liksom logiskt och pragmatiskt parti, så ska de samarbeta med de här dårarna till vänster ändå. Det går inte att få ihop. Det regeringsunderlaget kommer inte funka. Det kommer bli samma soppa som det blev under Löfven. Hur skulle samhället kunna se ut om 20-30 år i framtiden om det blir så här så som de önskar? Vi kommer få en högre migration för att de säger ju att de har misslyckats. Sossarna säger oftast mycket men sen så gör de någonting annat i praktiken också. Det har man ju också sett liksom, att de har svängt i frågor och så vidare. Och, så att, jag tror att få Miljöpartiet, Socialdemokraterna på vänster i makten igen, då kommer vi se en ökad migration. Vi kommer se ett ökat skattetryck, men det kommer inte göra samhället bättre för att pengarna kommer inte gå till bra ändamål. Vi tittar inom de senaste medieutspelen så fördömer de SD, de fördömer regeringen, de pratar om värdegrunder, de pratar om moral och alla de här liksom mjuka värdena. Men vi får nästan aldrig höra Socialdemokraterna eller någonting koka ner det här till ett faktiskt förslag. De här grejerna ska vi genomföra för att vi vill få den här effekten. Till att börja med då så måste vi se till att vi har hårdare straff och mer utvisning så att de som blir utvisade till exempel för att de gör brott, till exempel gängkriminalitet, brottslingar och så vidare, att de faktiskt också återvänder. Vi måste också se till att människor ska kunna komma hit till Sverige, man ska kunna söka sig till vårt land och bli en del av samhället. Men det måste finnas tydliga krav på att du ska få permanenta uppehållstillstånd. Du ska bidra, du ska vara självförsörjande. Vi måste se till liksom då att vi stimulerar att människor gör rätt och bidrar till samhället för att vi ska kunna ta emot en hög mängd människor då. Och då kan vi inte ta emot människor som tycker tvärt emot av vad vi står upp för. Som inte står upp för demokrati, som vill ha teokrati. Som vill ha människor till exempel som vill förgöra västvärlden till exempel som islamisterna vill och så vidare. Sådana människor kan inte få uppehållstillstånd i Sverige och så vidare. Så vi måste bli hårdare, vi måste vara rakare, vi måste ställa om. Och sen framförallt då så måste vi höja straffen och vi måste också sänka migrationen. För i och med att vi har haft en sån stor invandring till Sverige de senaste 20 åren så måste vi faktiskt se till att stänga av kranen. För så länge vi bara fyller på med mer och mer människor, då kan vi inte förbättra infrastrukturen och lösa de här samhällsproblemen, tyvärr. Du nämner islamister, det är också ett ganska hett ämne och debatteras ganska mycket. Och många är rädda för dess utbredning i Europa. Mm. Hur ser du på den alltså, saken? Den blir ju utbredd om man inte sätter ner foten. Alltså den har ju blivit, vi har ju låtit den växa fram i därför att man har varit rädd att fördöma islam på grund av att man har blivit kallad islamofob eller rasist och så vidare. Och vi har haft liksom politiker då som har förmodligen mutor och oljepengar i Saudiarabien och så vidare. Och EU som har stött bak att vi ska ta in massa islamister och människor och så vidare. Och sen har vi skrämt människor från att fördöma detta då.
Och det är där jag menar är att religionsfriheten i Sverige ska man ha. Du ska kunna tro på vad du vill. Men om du tror på någonting och applicerar någonting där du vill liksom förgöra andra människor eller förstöra till exempel. Då tycker jag vi gjorde det ganska bra med nazismen. Alltså, om vi tittar på hur att liksom stå på ett och demonstrera som nazism, liksom, då blir det ju, vad skulle hända? Det är exakt samma sak som de liksom Hamas och Palestinavänliga står och säger på torget. Det är ju liksom det som nazisterna sa det. Så skulle jag som liksom, säger då en högerextremist då, eller en högernazist, skulle stå och säga så. Då skulle han buas ut och han skulle fördömas och det skulle liksom bli ramaskri. De säger exakt samma sak liksom. Och samhället blundar, det händer ingenting. För man är rädd och kallad liksom, i och med att de skyddar sig bakom religionsfriheten och också då att de är utländskfödda då. Rasistkortet då. Och då ser vi den här soppan. Hur ser du på Sveriges framtid? Ser du några ljuspunkter? Ja. Jag tycker ju att det här regeringsskiftet som vi ägde nu när vi har Tidöavtalet har ju startat igång framförallt mycket utredningar för att börja göra reformerna. Börja med att se till att vi har kanske då EUs lägsta asylintag utifrån då att fortfarande följa FN och EUs konventioner och sånt då. Så tror jag att det är rätt väg. Men samtidigt så går det ju väldigt långsamt i en demokrati att göra lagändringar och göra, alltså, och ändra samhället då. Det är lite det som är baksidan med demokratin då, att det tar lång tid, mycket utredningar och så vidare. Så att, men jag tycker ju att den nya regeringen är bättre. De tänker bättre liksom och är mer rätt i tiden vad som behöver göras. Våra lärare har det viktigaste jobbet i vårt svenska samhälle. Vi ska premiera det mer. Vi ska ge dem det mandatet de behöver. Att styra upp i skolan, för vi har bott utomlands i ganska många år och kommer tillbaka till Sverige igen. Och när vi sätter våra barn i den svenska skolan nu så blir jag faktiskt ganska besviken över det jag ser. Vi har bott i ett annat land, jag ska inte nämna vilket, där skolan funkar mycket bättre och sjukvården till också funkar mycket bättre förresten. Men skolan framförallt kräver fantastiska lärare. Men det kräver också en plan, ett curriculum och en pedagogik som är annorlunda än den som vi ser idag. Det får faktiskt startas om, tänker jag. Satsa ordentligt på skolan och ge våra barn de allra bästa möjligheterna att bli självreflekterande, tänkande individer. Så oavsett vad de möts för populism i samhället, från höger eller vänster, så kan de stå på sina egna tänkande ben och säga, vänta här nu. De har en förmåga att tänka reflektivt å ena sidan och andra sidan. Och sen själva genom den inneboende visdom som de har tillsammans med hjälp av lärarna kunna faktiskt ta kloka beslut. För de är ju våra framtida beslutsfattare. Vi har blivit så enormt komplexa som samhälle. För 50, 60, 70 år sedan tror jag personligen att det var mycket lättare. Våra liv var enklare och därmed inte så polariserande som det leder till en polarisering i samhället idag. Den komplexitet som vi själva lever under. Och därför blir det svårt för politikerna att agera med bestämdhet. För att men man måste täcka in så stora grupper av folk som tänker på extremt olika sätt. Du är lite inne på det att vårt samhälle har blivit mycket mer komplext de senaste 50-60 åren. Lite tidigare så sa du att om vi inte tar tag i problemen här och nu så blir det betydligt värre om 30-40 år. Om vi liksom leker med den tanken och blickar lite framåt, säg 30 år. Om man inte lyckas vända den här trenden, utgår från så som socialdemokraterna själva säger att de har misslyckats när det kommer till invandring och migrationspolitiken. Vad har vi för Sverige då? Ja, i värsta fall har vi ju ett land där förtroendet till politiken är ännu lägre. Och om man expanderar det till resten av Norden och resten av Europa och resten av världen så vet vi att det skapas en instabilitet som är livsfarlig för oss. Jag tror en del av en farlig mekanism som leder till nya världskrig är just när det förtroendet eroderas. Och då skapas livsfarliga situationer. Du frågade hur det ser ut om 30-40 år om vi inte lyckas med det. Alltså då tror jag att då har vi en livsfarlig situation igen. Och då kommer vi föra oss in i sammanhang där vi inte bör vara. Och på världspolitiska scenen så tror jag det kommer att bli livsfarligt. Jag tror personligen att vi är väldigt, väldigt nära just nu en livsfarlig situation i världen.
där det inte behövs mycket för att tända den gnistan som kan leda till ett nytt världskrig. Det är jag själv livrädd för. Tror du verkligen att den svenska befolkningen vill blandas upp att nu ska du bo här borta och ni ska bo där borta med social ingenjörskonst? Tror att folk verkligen ställer upp på sådant? Jag tror så här. Det har varit så i alla tider folk har rest. Var kom de ifrån? Afrika från början. Så jag tror att det går. Men man måste hjälpa varandra. Det måste finnas resurser. Vi tar om några av dessa välbärgade områden i Göteborg. Att folk ska då tvingas att bo i några av dessa utsatta områden i Göteborg. Några av dem är exempelvis, jag tar som exempel, Hammarkullen, Hjälp och Biskopsgården. Varför sker inte det idag? När många är så för mångfald. Ja, det där är ju, alltså, vad ska jag säga? De är handfallna människor. Och det är ju faktiskt politikerna. Det måste ju finnas pengar, plats och rum. Men varför väl inte folk flytta frivilligt till Biskopsgården och Hammarkullen? Alltså, om man är för mångfald, varför gör man inte det idag? Jag har vuxit upp i mångfald. Jag växte upp i, vad ska jag säga, det nya Sverige. Och var är det någonstans, om man får fråga? Ja, det var i Kortedala. Bor du kvar där idag? Nej, jag bor i innerstan. Varför bor du inte kvar i Kortedala? Nej, jag trivs i innerstan. Men om man är för mångfald, ska man inte bo där mångfalden finns, tänker jag. Men jag bodde med mina föräldrar. Alltså när jag blev vuxen så ville jag ha egen. Det finns studier och forskning som visar när befolkningen ändras i ett område. Det räcker att det är endast cirka 4%. Då väljer den inhemska befolkningen att flytta från det området. Vad tror du att det beror på? Ja, jag tror att de inte har rest så mycket till exempel. Och träffat andra människor. De har en uppfattning som inte stämmer överens med verkligheten. Hur tror du kommer gå i framtiden om Socialdemokraterna får bestämma att det ska blandas upp helt enkelt? Att varken du eller jag eller någon annan har någonting att säga till om det. Att nu ska du bo där mångkulturen finns och ni som har kommit nyligen till Sverige, ja, ni ska bo där enbart kanske svenska bor. Och du har ingenting att säga till om det där. Från början så var ju Socialdemokraterna inte med på det. Det finns ett annat lag, SD, som tyckte det. Ja, det här är Socialdemokraterna själva. Det är inte SD som säger det här. Nej, jag vet, men de vågar att säga samma sak. Så vad betyder det framöver, menar du? Det betyder att de har upptäckt vad dumt det har blivit. Så svårt det har blivit. Tror du då att lösningen är att hela svenska befolkningen ska blandas upp i en enda stor mångkulturellt samhälle? Ja, jag vet inte. Jag har ju rest lite grann i Europa och andra kontinenter. Och det har ju varit så här att jag har sett att den gruppen vill bo ihop och den gruppen vill bo ihop där. Etnisk svenska personer, tror du att de är villiga att flytta ut till något mångkulturellt område här i Göteborg? Det är jag inte så säker på. Så hur ska det gå till då? Ja, det är en svår nöt att knäcka, men att det är ju själv bor jag i Gårdsten och det är ju, jag tycker det har blivit mer blandat nu mot vad det var tidigare. Och nu byggs det ju väldigt mycket där också nu. Hur kommer det sig att inte bor, om man säger, 50-50? 50% svenskar och 50% invandrare idag? I Gårdsten och andra områden, inte bara i Göteborg men andra ställen? Nej, jag vet egentligen inte, för att när jag kom dit så frågade de, ska du verkligen bo där? Jag är född i Örgryte och flyttade till Gårdsten. Jag har bott där över 30 år och har aldrig varit, jag är minoritet. Men det har ju blivit mer invandrare. Märker att majoriteten är ju från andra länder. Och så finns det några som inte pratar svenska. Och det är ju det som är det tokiga. Folk som inte bor i Göteborg kanske inte känner till Örgryte och Gårdsten så väl. Men det är ju två, man kan säga så här, att Örgryte är mer ett välbärgat område. Gårdsten är mer ett utsatt område som man brukar benämna det som. Det finns rapporter som visar, studier som man gjort då, att när ett område, när det överstiger 4% så börjar den inhemska befolkningen flytta därifrån. Vad tror du att det beror på? Jag vet egentligen inte, för
För det har ju nog från början varit mycket invandrare där, tror jag. Så jag vet egentligen inte, för jag har inget emot och jag har aldrig några problem med det. Men du har ingen teori varför svenskar lämnar då ett område när befolkningen blandas upp med 4% av icke-svenskar? Då väljer svenskar att lämna det området och flytta till annat område där det bor fler svenskar. Ja, det är svårt att förstå egentligen. Men det kan ju vara det då att det kommer så stora mängder ifrån andra länder och då blir det att de på sätt och vis börjar ta över och bara prata sitt språk. Hur känns det att bo i sånt område? Så som du beskriver det. Du är ganska ensam i ett sådant område och var svensk så att säga. Ja, jag är inte så hemskt mycket hemma. Jag har jobbat i centrum hela tiden. Men du bor där menar jag? Jag är pensionär nu. Ja, jag bor där men jag har inget ont i sig av det. Och många är ju väldigt, väldigt att de hejar och hälsar och det. Så jag har inga fördomar emot. I början när man kom dit så hörde då, jag tycker det har blivit bättre faktiskt med för barn och sånt där. De pratar ju svenska nu, man kan ju knappt höra på många. Så att det är svårt liksom. Ja. Men om du tänker lite längre fram på sikt så att säga, om man utgår från så som socialdemokraterna tänker att hela samhället ska blandas upp så att det blir som hela Gårdsten eller Angered eller Hammarkullen, hela Sverige ska vara på det sättet. Vad tänker du då? Ja, det är ju någonting som det borde vara egentligen. Men att det är ju svårt för att många har ju dåliga, när man säger att man bor i Gårdsten. Då att hur kan du bo där ute, men jag har det jättebra där och där finns allting, ordning och reda som det är gårdstensbostäder. De har ju kommit ifrån det sämst, förut var det ju ett dåligt rykte, men nu så har de låter ju de ungdomarna arbeta där i Gårdsten, så de har gjort väldigt bra där, så att jag har ordning och reda och de får jobb och då bråkar de inte och jag har aldrig varit rädd för någon. Det har kommit hem sent på kvällarna ibland. Och du har ingenting emot att hela Sverige skulle kunna se ut som Angered eller Hammarkullen? Nej, det har jag absolut inte. Stöd Sverigebilden genom att beställa denna t-shirt för 200 kronor inklusive frakt. Finns i storlekarna medium till XXL. Maila din beställning till sverigebilden@protonmail.com.